Och vad bjuds det på denna härliga söndag? Det blir halstrad råbiff och nu gör jag såsen. Okej, vad har vi här? Vad är det du hackar? Det är saltgurka, persilja och lite kapris. Okej, just det. Och det är cornichonger, ja. Älskar det. Härligt. Hur många äggulor? Egentligen två, men vi gör lite extra sås. Så vi tar tre. Och så säger jag dijon, senap, tabasco och worcestersås. Ja. Vad förutom pommes frites serverar du råbiffen med? Rostat bröd kan tänka jag man kunde ha den på. Okej, det kan nog räcka. Jag tror det blir lite mycket. Vem ska smaka? Senap. Vad tycker du om såsen? Det smakade starkt. Ja. Det smakade salt. Smakade avokado. Nej. Det smakade... Och du kockar själv, ska inte smaka det? Och senap smakade också. Och lite lök. Det var inte min smak. Mycket dijon. Jo, den var jättegod. Det här kommer bli toppen till råbiffen. Jag fick jättemycket. Och här har vi råbiffarna. Ja. Vad är det för kött? Det är oxfilé. Som är mald. Vilka kryddor? Det är salt och peppar. Och nu håller jag på att pensla dem med olivolja. Och sen steker vi. Gråter kocken? Nästan. Vad ska löken vara i? Såsen. Ja. Och hur går det för köttkocken? Bra. De är penslade med olivolja och nu? Ska vi steka dem? Läckert. Hur länge steker du dem? En minut på varje sida. Ja. Det viktiga är att de inte får steka för länge. Nej, för det är ju en halsad råbiff, så mitten ska ju vara rå. Ja. Det ser urläckert ut, mina. Halsad råbiff med pommes frites på toast med världens godaste sås. Alltså flickor, ni är fantastiska. Ni är fantastiska.